Fixa papperstrassel i HP Neverstop Laser 1000, MFP 1200 och HP Laser NS 1020, MFP 1005 skrivarserien. Fixa papperstrassel när ett felmeddelande om papperstrassel visas på kontrollpanelen. Om lamporna Varning, Papper och Fortsätt lyser ska du kontrollera om det finns papperstrassel i området runt inmatningsfacket. Om lamporna Varning och Papper lyser ska du kontrollera om det finns papperstrassel i området runt bildtrumman. Ta bort allt papper från utmatningsfacket. Koppla bort strömkabeln medan skrivaren är påslagen. Lyft scannen om skrivaren har en sådan och öppna sedan den övre luckan. Undvik att vidröra bildtrummans yta när du hanterar den. Dra i handtaget för att ta bort bildtrumman från skrivaren och ställ den sedan åt sidan. Ta bort inmatningsfackets lock och sedan allt papper från inmatningsfacket. Ta ut papper som har fastnat inuti skrivaren. Skjut in bildtrumman i skrivaren. Stäng den övre luckan och sänk sedan ned om skrivaren har en sådan. Anslut strömkabeln igen. Skrivaren slås på automatiskt. Om den inte gör det ska du slå på skrivaren. Fyll på papper i inmatningsfacket och se till att inte överskrida den maximala gränsen. Justera eventuella ledare så att de vidrör pappersbunten och sätt sedan tillbaka inmatningsfackets lock. Vänta tills skrivaren är inaktiv och tyst och skriv sedan ut ett dokument igen. Lämna in skrivaren för service om problemet kvarstår. Kontakta HP för service och garantialternativ. Klicka på fliken Spellistor på Youtube för att hitta HP-videor på andra språk och sök i vår kanal för att hitta officiella HP-supportvideor.